Välkommen till Bandjournalen med de senaste, intressantaste och nyaste Kiss-nyheterna. Och veckans stora nyhet har ju varit att Ace Frehley har tackat nej till att medverka på den berömda Kiss Cruise Landlocked in Vegas. Han tycker att det är fel ställe att ha den på och därför har han tackat nej. Han nämner också att arrangörernas stora misstag var att de skulle ha haft den på Madison Square Garden och inte som nu i Las Vegas i en 5-seater theater. Och då fick vi reda på det, att det går in 5000 pers där, för en del har ju undrat sedan förut. Tidningen Guitar World har en längre intervju med Ace Frehley som kommer inom de närmaste veckorna och vi får väl se vad mer som kan finnas med där. Och för första gången så kommer jag säga det här ordet. What the fuck? Kiss tanks. Det här är det första projektet som man använder sig av någon form av Kiss-avatarer. Sen om det är de Kiss-avatarerna som Kiss ihop med ILM ligger bakom eller vad det här är för någonting. Jag har ingen aning. Men man har lyckats få med sig till röster den riktiga Gene Simmons och den riktiga Paul Stanley. Men man har valt att ha röstskådespelare till The Catman och The Starman. Det man lanserar här nu i det här stridsvagnsspelet är 4 stycken nya stridsvagnar som lanseras som The Demon, The Starchild, The Spaceman och The Catman. Och releasen blir i samband med Metal Fest 2025 och det här kommer att komma på Xbox och på PlayStation 4 och 5. Doc McGee har varit med i podcasten Shouted Out Loudcast. Och han var med i en dryg timme, pratade om väldigt mycket, men vi väskar ner det till de viktigaste bitarna. Nämligen att Doc McGee är inne på tanken att det kan bli en Kiss Cruise med båt om 2 år. Han fick även frågan, var håller Eric Singer hus? Och Doc McGee svarar lite sådär med en räv bakom örat. Vi får se. Intressant. Kiss kommer att komma med en dokumentär i 5 delar i början på 2026. Och jag utgår ifrån att vi får reda på mera allt eftersom. Och Doc McGee fick även frågan vilka är hans favorit-Kiss-låtar. Och han svarade att den ena är God Gave Rock'n'Roll to You som han tyckte var lite annorlunda. Och det tror jag det eftersom det är en cover. Och självklart så har han med en gammal klassiker, Deuce. Och när vi pratar om podcaster så har vi ju en som vi här tycker mycket om och det är All Things Kiss som handlar om olika geografiska och historiska tillfällen. Och det här avsnittet utspelar sig i samma era som det förra, nämligen Cream-fotograferingen hösten 1974. Mycket trevligt att titta på. Sen har vi lite uppdateringar från förra veckans nyheter och det gäller bland annat Tommy Thayer-vinerna. En vän till podden, Magnus Reuterswärd, berättar att man kan faktiskt privatimportera vin själv via Systembolaget. Dyrt blir det, närmare det dubbla, menar vinkännaren Magnus Reuterswärd. Och sen får vi frågor om Kennedy-utmärkelsen. Och nej, Kiss kommer inte att uppträda. Det är liksom inte kutym att man gör det utan man sitter i en loge och så njuter man av föreställningen. Och det är alltså andra som kommer att hylla en. Och vilka det blir, ja, framtiden får utvisa det. Och sen har vi ytterligare en uppdatering och den här gången så handlar det om Kiss-kistor. Från den svenska begravningsbranschen så får vi reda på att det finns ingen leverantör av Kiss-kistor i Sverige. Men enligt de själva så bör man bara röra sig ner i trakterna kring Frankrike för att hitta den här typen av kistor. Man meddelar också att i Sverige så har man hårda regler för vad man får kremera och vad man får gravsätta, alltså gräva ner i jorden. Och därför så kan det vara lite knöligt att importera kistor själv. Men i Sverige så har vi företag som har specialiserat sig på att måla kistor med olika loggor och motiv med airbrush.
Man säger också från branschen att det inte är förbjudet för en privatperson att själv importera en önskad kista och sedan begravas i den. Men det finns bestämmelser för hur långa och breda de här kistorna får vara. Och de måste även klara av ett trycktest för att vara säker på att de klarar en gravsättning. Och ett bränntest för att se om de klarar kraven för minimumutsläpp vid kremation. Samt att de är säkra att bränna. Och all denna information har vi fått ifrån svenska begravningsbranschen, som hälsar så gott och säger att de också är Kiss-fans. Vi har också fått ytterligare mejl ifrån den firman som gör Kiss-kistorna. De berättar nu att de har sänkt priset och för $4,000 plus frakt så kan du få din egen Kiss-kista till den sista vilan. Och vi går vidare, men vi kommer att prata mer om Kiss-kistor. Förra veckan då hade vi det som veckans fråga. Och veckans fråga var: kan du tänka dig att begrava sin Kiss-kista? Och det var spännande med svaren. 24% svarade att jajamän, det vill jag. Och 76% aldrig i livet. Och inte sen heller, utgår jag ifrån. Vilket då gör att vi går till veckans fråga. Och nu är vi lite mer tillbaka på Kiss-fronten. Och framförallt så får ni börja fundera på era favoriter. Det kom en Greatest Hits-platta tidigare. Det har kommit flera, men det är en specifik nu som vi är ute efter. Och den kom enbart med låtar fram till 1980. Och då tyckte ju vi på Let Me Know-podden att det vore ju kul att få rätt på hur våra tittare och lyssnare ser på en Greatest Hits Part 2. Med låtar mellan åren 1981 och 2012. Vilka låtar skulle jag få plats? Och det gäller alltså tiden mellan The Elder och Monster. På vår Facebook-sida Let Me Know Encore så finns det där ett frågeformulär att fylla i. Du får välja på 5 frågor. Nej, inte 5 frågor. Du får välja 5 låtar från plattorna som du får vara med och rösta på. Och sen så gör vi en sammanställning i slutet på veckan för att se vilka låtar är det som kommer att komma med på den här plattan. Och vilka skivor är det nu vi pratar om så att vi är helt överens om det. Vi börjar med The Elder. Vi pratar om de 4 nya låtarna på Kiss Killers. Creatures of the Night. Lick It Up. Animalize. Asylum. Crazy Nights. De båda nya låtarna på Smashes, Thrashes and Hits. Vi pratar om plattan Hot in the Shade. Revenge. Carnival of Souls. Psycho Circus. Sonic Boom och Monster. Vad blir det? 12 hela album och 2 snuttar. Och du får välja 5 låtar att rösta på och svaren får vi till nästa Bandjournalen. Och som en avslutning så vill jag påminna om de 2 evenemangen som vi har inom en snar framtid. Dels har vi då Minikiss som kommer till Sverige i slutet på augusti, vilket är snart, nu, inom kort. Och sen så har vi förstås Trollhättan Rock City som är i mitten på september. Och vi har en hälsning ifrån en farbror, jag tror han heter bestämt Gene Carlson om jag inte har blandat ihop namnen. Guilty till I'm proven innocent. Whiplash, heavy metal accident. Rock on, I wanna be the president. Tjena, Axel Karlsson Kraft här. I år är det 30 år sedan som jag gjorde Gene Simmons i Sikta mot stjärnorna. 30 år sedan. Så på Trollhättan Rock City den 13 september då syns vi väl igen. Där vi ska prata anekdoter och gamla minnen från den tiden. Och dessutom plockar jag fram yxbasen här. För jag tillsammans med några grymma vänner ska göra några tolkningar på det bandet som vi alla älskar. Så Trollhättan Rock City 13 september. Be there! Got me hypnotized. Rock on, I won't be tranquilized. I love it now. Och det var väl allt för den här gången. Vi syns snart igen. Ha det bra!